Hejsan allihopa, boys och far, och välkomna till en ny video på YouTube. Och idag ska vi köra en miljon co-wager mot the man in himself, Dalen. Och hans länk kommer finnas i beskrivningen, hans kanal alltså. Och gå in och checka den, han är kunglig. Och ja, han är bara lite större, men han är med i Splay också. Så gå in och kolla hans videos i alla fall. Så ska vi dra in i matchen. Jag tänker, det här är laget jag använder. Jag har Missy på topp. Och jag har fembackslinje, för jag är the king of the sweat. Och vi kör. Det här kommer jag kunna vinna. Alltså jag kommer vinna här. Okej, kom igen. Menyr! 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 1-0 menyr! I den första minuten. Inte ens en minut in. Och menyr har gjort 1-0. Och det betyder bara, eftersom jag är dålig på FIFA så är Dalen ännu sämre. Nu kör vi. Nej, bort! Nej! Bort! Yes! Nej! Rensa! Bort bara. Bra. Oh! Messi! Boom! Yes! 2-0 Messi, 7:e minuten. Yes! 2-0 till mig och... Jag trodde dock att jag skulle förlora det här stort, men det blir i alla fall en rättvis förlust för mig i alla fall. Så nu får vi köra om igen i alla fall matchen, eftersom vi glömde rekorda, men jag ska få 2 mål då. Nu ska jag bara se så att fitnessen är bra. Och yes, menyr, my man har gjort 1 mål på en match. Nu vinner vi med 8-1. Okej, jag har en bättre lag. Han är bytt lag! Nej men alltså... Har han bytt lag? Alltså vad händer? Alltså... Nej, han har bytt i fembackslinjen nu. Fett feg unge. Kom igen. Fram till nästa. Yes! 3-0! Yes! Andres i nästa. Och vi har nästan säkrat vårt account nu. Yes, bra gubbar. Åh, nej. Bort. Oh. Alltså fan. Nej, jag trodde jag hade säkert nästan allting så här, men jag måste sluta slappna av nu. Det blir yes. Nej. Herregud. Alltså fan. Ja. Som en högerback nu. Det är bra. Oj. Nej. Ja, det är lika. Men det är bara för att jag fått röda kortet, så jag menar, jag bryr mig inte. Men det är lugnt. Så nu kör vi igen. Bra Messi! Kom igen Messi! Kom igen! Yes! 85 minuten! 4-3! Yes! Nu vinner vi det här skitiga gubbar. Lionel Messi! Bra! Få bort med bollen. Okej, blås av. Yes! Där har vi vinsten, gubbar. Och yes. Där har vi vinsten. Vi ska ta hem våra coins nu. Åh, nej. Och vi ska då ta ut våra coins. Och yes. För jag vågar inte göra en double or nothing. För jag kommer inte vinna. För jag kommer inte vinna om jag tar en double or nothing. Men skit i det. Nu ska vi ta hem våra coins.